If by some minute chance you meet the challenge, your reward will be great. Behold! What a fucking... Whoopsie. Now behold. Aj. Det var någon som har lagt en jävla fucking fälla. Kan någon rösta mig? Jep, jag såg han som la ut den. Jag var så döda han. What? Tog du av fällan? Fan vad sjuk. Jag tänkte den försvann. Tog du av fällan? Fan vad sjuk. Backflip. Okej, vi gör det igen, Oskar. Nej, jo, men jag vill kicka för team damage. Nej, men det är fan 3 team kills. Ja, det är 3 team kills. Nej. Jo. 2 gånger i huvudet och sen en gång i tårn. Jag visste det, jag ville bara inte säga det. Nej! Oh. Kom ner här. Det här är skott. Åh, Andy, kommer den ner. Vi kommer. Kommer den. Are you invite me to the game? Are you still in there? Yes, I can leave though. It's 71 left and I only have... Life! Hopp! Jag ramlar ner, Pontus. Pontus, hjälp mig. Hela helvete håller du på med. Varför skjuter han mot mig? Varför skjuter du mig för? Du dödar båda! Det låter som att du har svalt en sån där hundskweaky toy typ. Du ser ut som en penis, kartan. Det gör det fan. Vad gör de? Då står... Hallå? Han står och räddar sin vän! Oj! Kom, nu kommer ju Aquaman här. Han ser mig inte. Aquaman! Ham! Yes! Why are you bullying me? You're a fucking bitch, why are you bullying me? Ah! Kolla vad som du var! Why are we still here? Klippet! Ah! Har du material med dig, Vigge? Nej, vi lockar honom till oss! Nej, Vigge! Alla på honom! Why are you gay? Niklas! Kevin! Oh my god! Run to cover, I'm coming. Är du inne i byggningen? Nej! Oddshotare! Toits, jag vill ha ett klipp på det nu! Jag driver du! Två där. Och var håller du nu då? Varför är du här? Över dig. Säg inte vad som är över eller under. En till. En till, AVP. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not. What the fuck? Last sight. To go to the tree. What
Han är låg. Nice. Alltså. Jävla CP-barn. Du meter prick, mannen.